hallå, hallå! Hej, hej! Välkomna till Jesusfolket! Tack! Podden där Guds rike möter världen. Mitt namn är Mikael Grenholm. Sluta! Vadå? Jag la på radiorösten bara. Nej. Okej, ditt namn är Sara. I tisdags så besökte jag mitt alma mater. Fast jag vill också ha ett efternamn. Ja, Grenholm, du... Jag heter också Grenholm. Ja, förlåt. Alltså det var ingen markering överhuvudtaget. Jag bara utgår från att de flesta har hört podden tidigare och vet att vi är gifta och sådär. Mm. I vilket fall. I tisdags så var jag på Johanne Lunds teologiska högskola. Där jag har tagit en kandidat i teologi en gång i tiden. Mm. Och nu var jag där som lärare. Så jag fick undervisa präststudenterna och andra som går pastorallinjen. De flesta tänker bli präster. Och så fick jag prata om mitt hjärteämne. Och vad det är kom vi in på snart. Men jag introducerade hela föreläsningsmorgonen med en lek. Och du blev nyfiken när jag förberedde denna lek. Vid precis detta köksbord i måndags kväll. Tack. Berätta vad du såg, Sara Grenholm. Ja, tack så mycket. För denna dramatiska inledning. Nej, men Mika satt och klippte lappar med olika ord. Så som kärlek, Jesus, tradition, vad heter det? Konservativ. Mm. Feminism. Feminism, socialism, nationalism. Och nazism. Nazism. Och kommunism. Och egendomsgemenskap, demonutdrivning, tungotal, evangelisation, miljö, icke-våld, HBTQ+. Ja, det var typ 40 ord tror jag eller sånt där. Ja. Mm. Och då blev du förvirrad. Ja. Mm. Men vad var orsaken till detta? Att du blev förvirrad? Nej, eller till att jag klippte lappar. Du höll på att förbereda en lek. Ja, jag höll på att förbereda en lek som skulle inleda... Ja, just det. I vilket fall. Jag ville testa hur mycket höger-vänster-skalan påverkar vårt teologiska tänkande. Min hypotes är att det påverkar oss jättemycket. Så jag mixade politiska och bibliska och teologiska ord. Och så var min plan att... jag skulle säga åt studenterna att lägga ut dem på bordet från vänster till höger. Och de skulle uppfylla två kriterier. Dels så skulle de vara överens i gruppen om just den ordningen. Och sen så skulle de kunna motivera det till mig. Men jag skulle inte säga att ni ska lägga upp det enligt en politisk vänster-höger-skala och så vidare. Jag skulle bara säga från vänster till höger och se vad som hände. Efter ett tag så insåg jag att det går nog snabbare och det blir nog mindre... frågor och velande och klagande om det är en tävling. Så då klippte jag fler lappar i en annan färg. Så det blev dubbel upplaga på det hela. Och sen när jag var där så var de 6 stycken så jag delade upp dem i 2 lag. Och så fick de göra detta. Och du och jag hade debatterat lite då på måndag kväll. Vad som skulle vara en rimlig uppdelning av de här orden. Du tyckte till exempel att liberalism skulle lägga till höger medan jag placerade till vänster. Mm. Men i övrigt var vi ändå ganska överens. Inte utifrån att vi ser de här teologiska orden som vänster högerladdade nödvändigtvis. Utan mer för att vi trodde att liksom folk ser typ icke-våld som vänster och tungotal som höger. Mm. Men det som hände var ganska intressant för att... den ena gruppen som bara bestod av killar, de la ut det enligt vänster-högerskalan. Och de la det ganska likt det jag hade trott. Även de placerade ganska mycket i mitten. Inte bara Jesus och kärlek utan även evangelisation och demonutdrivning. De hamnade liksom i mitten. Egendomsgemenskap däremot, det hamnade långt åt vänster nära kommunismen. Så jag sa det, liksom, varför hamnar egendomsgemenskapen där men demonutdrivningen hamnar i mitten? Ja, men det är ju bara som folk tänker. Men den andra gruppen som bestod av enbart kvinnor, de valde att lägga ut det kronologiskt istället. En liten tidslinje. Så de la kärlek och Jesus och egendomsgemenskap längst till
vänster, för det fanns från början. Och sen kom andra grejer som celibat och nationalism och sånt senare i tiden. Och det var ju ett sätt som jag inte ens hade tänkt på att man kunde göra. Men orsaken till att de gjorde det var att de såg på flera av de här teologiska orden och tänkte, eller sa till och med till varandra, det här kan man inte lägga ut på en vänster- och högerskala. Och det var ganska intressant. Nu var jag väldigt litet urval av människor för att kunna dra någon slutsats från detta. Men åtminstone killarna betedde sig som jag tänkte att de skulle bete sig. Nämligen att de tänker även teologi i vänster-höger härmed. Och detta för oss in på en artikel som vi har skrivit. Eller hur, Sara? Berätta om förfrågan vi fick. Ja, eller vi kan väl berätta om artikeln snarare. Mm. Vi skrev en... Eller vi fick frågan om vi ville skriva en artikel tillsammans i tidningen som heter Nod. Som är en tidskrift som ges ut, jag tror det är 4 gånger om år. Om året. Av det är Dagen som äger den nu. Och tidigare så var det Örebro teologiska högskola som drev den. Och det är en tidskrift som är... de har olika teman varje gång. Och ja, det är ganska tunga teologer som skriver jättebra texter. Alltså jag rekommenderar verkligen den här tidningen. Mm. Nod är superbra. Jätteintressant. Och väldigt, väldigt, väldigt välskriven. Ja, men verkligen. Och väldigt mustig. Alltså det är jättemycket... bra saker att tänka på. Det... väldigt mycket one-liners. Ja. Väldigt mycket så här typ att dig vill jag citera. Så. Ja. Mm. Så det kändes som att vi skulle få hoppas studsmatta med coola personer när vi skulle skriva den artikeln. Precis den känslan hade jag också. Mm. Studsmatta med Telbe och Elisabeth Sandlund, ja precis. Ja, nej men det var jätteroligt att vi blev tillfrågade. Ja, så vi skrev den här artikeln i alla fall. Och den handlar ju till viss del om vänster-högerskalan. Men för att vi har pratat väldigt mycket om det i podden tidigare inför valet så kommer vi inte prata så mycket politiskt vänster-högerskala. Vi tror att ni har ganska bra koll på både hur det ser ut och på hur vi tänker kring det. Men nu kommer vi snarare att prata lite mer om teologi. Ja, och saker precis. Som man gillar att klumpa ihop. Exakt, och varför man gör det. Mm. Så ska vi läsa inledningen. Många blir förvirrade när de möter oss. Vi är evangelikala kapitalistkritiker, bibeltroende feminister, karismatiska veganer och evangeliserande pacifister. Vi kallas för kommunister av Israelvännerna och fundamentalister av djurrättsaktivisterna. Känslan av att alltid behöva förklara sig infinner sig ofta hos oss. Förklara varför vi hör hemma, men ändå inte riktigt. Motivera vår tillhörighet, men också varför vi ställer oss lite utanför med andra foten i motsatt läger. Och sen förklara igen varför vi inte är som de andra, hos vilka den andra foten hör hemma. Mm. Och det är ganska häftigt, Sara, att både du och jag på olika platser i olika sammanhang liksom så här formades på samma sätt och har haft samma känsla av att inte passa in i massa sammanhang. Mm. Vad tror du beror på att vi lyckades frigöra oss från en form som många andra liksom stöps in i? Jag vet faktiskt inte. Jag vet inte, alltså jag tror att, alltså i alla fall jag ända från att jag var liten har alltid varit väldigt duktig på att ifrågasätta saker. Mina föräldrar blev tokiga på mig ibland, jag ifrågasatte allt. Och det är väl någonting som har hängt med, att jag så här, tar inte saker för givet som folk säger, utan ifrågasätter allt. Och det tror jag har varit en styrka för mig. Mm. Att inte bara acceptera den form som jag förväntas stöpas i. Och sen också att jag har alltså haft starka känslor kring saker som har
gått ganska i clinch med vad som förväntas att jag ska tycka. Till exempel att jag har, alltså ända sedan jag var liten, jag har liksom aldrig tyckt särskilt mycket om bebisar eller barn. Eller så aldrig känt bara, åh, när jag blir vuxen vill jag bli mamma. Som väldigt många flickor känner. Och så här, alltid brottats med hur det, hur den förväntan läggs på mig från höger och vänster. hela tiden, och speciellt inom kyrkan. Och det kanske har gjort också eller så här, brottningen med det tror jag har gjort att jag kan ta andra brottningar också. Mm. Att det blir mer självklart för mig att bara, ja men okej, det här förväntas av mig, men det säger inte att det måste vara så. Mm. Ja, vad tror du om dig själv? Jag tror att det verkligen spelar in att jag inte på något seriöst sätt har vuxit upp i kyrkan. Just det. Alltså mina föräldrar tog mig till Svenska kyrkan. Men jag stängde ju av öronen när jag gick dit. Mm. Jag brydde mig inte om vad de sa. Jag tyckte det var jättetråkigt. Och det var ju bara liksom saker som sades framifrån, och sen gick man fram åt ett kex och sen var det över. Alltså det var liksom ingen formande gemenskap, inte liksom ett sammanhang där man diskuterar saker. Sen så blev jag ju frälst, och väldigt tidigt, från att jag var 15 år, så formades jag av Bibeln och läste Bibeln, älskade Bibeln, älskade Jesus, ville verkligen följa honom. Och ganska tidigt så såg jag stora skillnader mellan kyrkan i Bibeln och kyrkan som jag var van vid. Och under en ordentlig period så liksom så här, så var Bibeln mitt andliga hem mer än något annat. Sen så efter ett halvår, ett år, så började jag engagera mig i en ungdomsgrupp i en frikyrka. Men redan då så här, alltså, hade jag format egna övertygelser, till exempel om pacifism. Jag läste det Jesus sa i bergspredikan och tänkte, ja men då kan jag inte använda våld. Och sen så här, alltså, var det, ja men en av de första ungdomssamlingarna som jag gick på handlade om pacifism. Så här, säger Jesus att man inte ska använda våld. Så då gick jag dit och hade listat bibelord och liksom argumentera för min sak. Och det var liksom så här andra gången jag besökte en frikyrka i mitt liv. Mm. Så jag hade formats väldigt mycket av Bibeln, och det är väldigt tacksam. Alltså mycket av de grundläggande värderingar jag har, med karismatik, med evangelisation, med fred och rättvisa, det formades liksom de första månaderna som kristen. Mm. Och det var inte för att en pastor sa, eller en präst sa, så här är det. Utan jag läste Bibeln. Och liksom formade min övertygelse utifrån det. Det var väldigt länge som jag inte läste andra kristna böcker än Bibeln. Utan jag ville bara liksom fokusera på Bibeln själv. Mm. Så det tror jag la grunden för att så här, ja, men jag tittade ganska så här naket och ärligt in vad Bibeln säger. Och sen så blickar jag upp. Och så ser jag en uppdelad kyrka. Där har en karismatisk evangeliserande del som inte gillar fred och rättvisa. Och så har en aktivistisk del som inte gillar karismatik. Och jag bara, what's the point in that? Vad är det här för dålig uppdelning? Mm. För jag såg den inte i Bibeln. Och kan ju fortfarande inte se den i Bibeln. Så det tror jag är grunden till att, alltså jag formades inte av formen, för jag var inte riktigt i den. Jag har gått in i formen med det uttalade syftet att forma formen efter vad jag tror är Guds vilja. Snarare att jag ska formas av den. Just det. Mm. Så du har egentligen inte slagit dig fri från så mycket, utan snarare bara valt vad du anammar och inte. Mm. Mer. Ja, precis. Mm. Sen är det ju vissa åsikter som jag har fått ändra sen dess. Men de är inte jättemånga. Alltså så här, om jag går tillbaka till liksom mitt 16-åriga jag, så hade jag grundläggande ungefär samma värdering av teologi som jag har nu, vilket är ganska häftigt. Ja, men jag tycker också att det var lite roligt. För när, jag tror det var kanske, alltså, första eller andra gången som jag träffade dig och som vi pratade, eller ja, jag minns inte. Ja, det var någon gång då. Någon av de första gångerna i alla fall. Som den här känslan, för den har varit så närvarande i alla sammanhang, den här känslan av att alltid behöva förklara sig.
Och det tyckte jag var så otroligt skönt med dig när jag träffade dig första gångerna. Att så här, alltså det var någon av de första gångerna som jag kände att bara, det här är en människa jag inte behöver förklara mig för. Som så här, faktiskt fattar hur jag tänker utan att jag behöver förklara så mycket. Utan så här, typ, här finns en människa som faktiskt håller med mig. Och jag minns att jag ringde mamma, eller så här, vi pratade på bussen hem, för jag hade typ en så här 40 minuters bussresa för att ta mig hem då. Och så så här, typ, ja, men så här, hon bara, ja, hur är det? Så, och så, ja, men så berättade jag, att jag hade börjat gå i kyrka Mosaik och att så här, typ, jag har träffat en kompis och han är lika kritisk till frisörer som jag. Yes! Ja! Ja, det tyckte mamma lät bra. Ja. Även om hon inte håller med mig. Men, men jag tycker bara att det är en sån... För det säger ju också någonting, alltså inte bara så här, åh, nu ska ni få höra våran gulliga lilla historia, utan att, det, alltså, det säger ju någonting också om ovanligheten. Ja, oh ja. Och ensamheten, mm. många gånger. Och sen så kan ju det också bero på att man inte märker vad som pågår på insidan hos människor. Vi har ju, alltså vi är ju ganska så här åsiktsstarka och är inte rädda för att säga det. Mm. Jag kan ju tänka mig att fler kanske känner de här känslorna fast utan att egentligen uttala det. Mm. Eller orka ta striderna. Ja. Mm. Ja, sen så i artikeln så går vi vidare då och pratar om hur uppdelningen mellan, ja, men, aktivistisk kristendom och evangelisk karismatisk kristendom har en parallell i och hänger samman med att man börjar tänka vänster-höger, politiskt, som sen tar sig in i teologin. Man börjar prata om liberal teologi och konservativ teologi. Och vi skriver bland annat så här. Är det inte märkligt att en skala som uppstod för att beskriva politik har blivit ett av de främsta sätten vi kategoriserar teologi på? Under 1800-talet började naturalistiska och bibelkritiska teologer beteckna sig som liberala, medan de som trodde på mirakler och skriftens ofelbarhet kallade sig konservativa. Denna teologiska höger-vänster-uppdelning beblandas allt för ofta med den politiska. På så sätt kan det idag anses bibeltroende att förneka klimatförändringar. Eller progressivt att förneka jungfrufödseln. Tusentals åsikter knoppar samman i ett av två paket. Och trots att flera av dem inte har någon som helst koppling alls till varandra. Anses det självklart att de tillhör samma låda. Ett sånt paradigm gör det bara svårare för oss att följa Jesus. Så det är liksom typiska åsiktspaket. Att saker som egentligen inte har någon logisk koppling överhuvudtaget. Mm. Det finns ingen koppling mellan att du har en stark bibeltro och att du förnekar klimatförändringar finns. Alltså det går inte att göra liksom en logisk brygga mellan dem. Mm. Utan det enda de två åsikterna har gemensamt är att de ofta i vår kultur betraktas som höger. Mm. Man använder samma språkbruk och samma paradigm för politiska och teologiska åsikter. Och det förstärker den här uppdelningen, det förstärker värderingspaketen. Mm. Det gör att man anses vara märklig om man både är en tungomålstalande och evangeliserande tungomål. Kristen. Ja. Heter det inte så? Tungotalande. Tungotal. Ja, i vilket fall. Nej, men om man är liksom en karismatisk evangeliserande kristen som också engagerar sig för miljö och som dessutom är för icke-våld och äta veganskt. Alltså då är man så här en outsider. Då är man väldigt märklig. Mm. Trots att det inte finns någon logisk koppling överhuvudtaget. Varför det skulle vara konstigt. Mm. Utan det är bara för att vi har det här vänster-höger-paradigmet. Vi delar upp världens åsikter i två läger. Och tycker det är konstigt när någon skiter i den uppdelningen. Mm. Och baserar sina åsikter på till exempel vad de anser är Jesu vilja för oss idag. Mm. Precis. Ja, sen så vi går in på lite positiva exempel på olika rörelser som inte ställer upp på den här uppdelningen. Som till exempel den tidiga pingströrelsen som både var karismatisk och engagerade sig för fred och rättvisa. Men sen det vi tänkte fokusera på under det här poddavsnittet, det är ju liksom hur de här värderingspaketen förstärks i församlingarna. Mm. Och det Precis. Handlar om församlingars
motsatsa. Monokopock. Monokulturer. Vill du förklara vad det handlar om, Sara? Nej, men monokulturerna i församlingen baseras på att vi skapar, alltså att de här värderingspaketen, de här två vänstra och högra värderingspaketet, teologiska och politiska, att det blir så viktigt för oss i församlingar att man ser till att höra hemma i det paket där resten av församlingen anser sig höra hemma. Och gör man inte det så är man problematisk och udda och platsar inte. Och vi skriver här. Vi skriver i artikeln att problemet uppstår när vårt vi blir en exkluderande gemenskap. Där olikheter inte är välkomna och likformighet prisas. Där man snart får veta om man skulle ha fel åsikt. Församlingar där åsikter förkunnas framifrån en scen av ett fåtal ledare medan församlingsmedlemmarna nickar medstämmande och tackar efteråt riskerar att göda en monokultur. Detta är fjärran från Jesu dialogbaserade undervisning och Paulus beskrivning av församlingen som en plats där alla kommer till tals. 1 Korintierbrevet 14:26. Färre spärrar finns på plats för att motverka att läraren inspireras mer av importerade värderingspaket än Bibelns radikala idéer. Kyrkan blir en plats där vi tränas till att passa in, inte att sticka ut, som får bland vargar eller som salt och ljus. Tänk att vi har skrivit det där. Mm-hmm. Det är lite, jag kände i sinne den sista meningen så här, den där skulle jag vilja citera. Ja, ah, just det är vi som har skrivit det. Ja, tack. Ja. Ja, men för jag tror att det ligger något i det vi säger. Men jag tror det också. Nej men för det är det som är så tragiskt i, alltså när de här åsiktspaketen eller värderingspaketen blir en exkluderande gemenskap. Där jag menar så här, är du olik på något sätt så är du inte välkommen. Eller det görs klart för dig, och det har jag varit med om flera gånger, eller så att det görs klart för en att här platsar inte du. Jag tänker också på så här, ja, men vad händer då när vi skapar såna här monokulturer som baseras på ett väldigt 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 etablerat svenskt sätt att tänka. Det är ju klart att det finns. Hur menar du med svenskt? Nej, men det jag menar är att det är ju klart att det finns i andra västvärldskulturer också. Mm. Men för det jag tycker, eller det problem som jag kan se, är att när det kommer människor från andra länder, när det kommer människor som är invandrare eller så i Sverige, som vill vara del av vår gemenskap, så blir de här åsiktspaketen extremt onaturliga, kan jag tänka mig. Mm. För en människa som kommer från en annan kultur. Att vi svenskar kan ju ändå typa, jaha, okej, det här är en högerkyrka. Och liksom fatta vad som platsar in där. Men kommer man från Sudan, så är inte det på något sätt naturligt. Nej, men verkligen, alltså de allra flesta kristna i världen idag, och framförallt kyrkohistoriskt, har inte en tanke på den här uppdelningen. Alltså den finns inte, för att den finns inte i Bibeln, så varför ska de ha den? Nej, men exakt. Och det är ju också, jag kan se ett problem med integrationen i att vi har en sån här monokultur i kyrkan. Rent åsiktsmässigt. Inte bara att så här, typ att vi har så här, vi firar svenska traditioner, så det kan man ju göra, men när vi blir en sån exkluderande gemenskap för allt oliktänkande, så blir det, jag tror att vi sätter käppar i hjulet på oss själva i att öppna kyrkorna för människor från andra
kulturer än den svenska eller västvärldskulturen. Ja, och att öppna församlingar för infödda svenskar som tänker annorlunda. Mm. För vi finns ju också. Ja, exakt. Nej, men, och bara för att vara tydliga så vår poäng är inte någon form av relativism att så här, motstridiga åsikter kan vara sanna samtidigt. Utan snarare att vi blir bättre på att tänka rätt. Vi blir bättre på att se Jesus som han är. När det finns en öppenhet för att ledarskapet tänker fel. Alltså när det finns en öppenhet för att, precis som vi är olika kroppsdelar enligt Paulus med olika gåvor, att vi tillsammans kan få en komplettare bild om vi tillåts tänka fritt. Men om alla kroppsdelar ska säga samma sak som örat säger, om nu örat kan säga någonting. Men ni förstår bilden. Om liksom församlingens mål är att det ska bli en likformighet snarare än att församlingen har en öppenhet för mångfald med strävan att komma så nära Jesus som möjligt, men också med en ödmjukhet att vi alla har olika pusselbitar i det, då så kommer vi bli mer framgångsrika, vi kommer bli bättre på att följa Jesus. Så det är det som är vår poäng, att det behöver finnas en ödmjukhet i synnerhet i församlingsledningen. Men det här blir också en kultur som präglar hela församlingen. Exakt. Att så här, jag fick en fråga för inte så länge sedan. Men kan du verkligen vara andedöpt om du inte stöttar Israel? Mm. Det går väldigt bra. jag har inget emot Israel, utan det är snarare att jag inte gillar deras krigspolitik. Men liksom så här, själva tanken hos den här personen fanns inte. Liksom att man skulle kunna vara döpt av den helige ande och liksom kunna verka i andliga gåvor och ha en annan åsikt än honom i en politisk fråga som Nya Testamentet inte nämner. Och det tycker jag pekar på liksom en monokultur, att han är liksom förmodligen tränad och formad av ett sammanhang. Alla tänker likadant om modern Mellanöstern-politik och kopplar det till sin tro. Och det är så kristna tänker, om de är kristna. Snarare än att se att man kan tänka olika i den frågan. Mm. Mm. Precis, och jag tror också att det är ett stort problem att vi inte... Att vi också skapar en kultur där man faktiskt inte vågar yttra sin åsikt. Mm. För att konsekvenserna kan bli för stora. Mm. För att konsekvenserna kan bli att du faktiskt... indirekt och ofta på ett ganska smidigt sätt blir lite utestängd från den här gemenskapen. Mm. När det liksom är konsekvensen av att yttra dina åsikter, så skapar vi ju också en tystnadskultur. Mm. kring allt ifrågasättande. Mm. Nej, men exakt, av den etablerade exakt. Kulturen. Och det är det som jag har sett nu när jag har åkt ut och pratat apologetik med ungdomar. Vi har kört en satsning som heter Ärliga frågor. När vi tar upp så här saker de funderar på eller saker som de hör i klassen och på internet. Om Gud och Bibeln och Jesus. Och att ha det forumet där man kan vädra sådana tankar. Alltså, vi har gjort så att ungdomsledarna i församlingen samlar ihop frågor på lappar. Och så skickar de det till mig. Och sen kommer jag att föreläsa veckan efter. Så då kan de liksom ställa frågor anonymt. Och det var så otroligt värdefullt för de ungdomarna. Att provtänka och att liksom så här lyfta kritik. Och lyfta så här invändningar mot kristendomen. Och höra att det finns svar. Och det är sånt som motverkas i monokulturer. Och det får inte bara konsekvensen att folk tänker likadant i etiska och moraliska frågor. Det får konsekvensen att folk lämnar Jesus. Alltså det får konsekvensen så här när det gäller tvivel om tron. Att man inte vädrar det. Att man inte liksom har en miljö där man kan pröva olika tankar och åsikter och liksom stöta och blöta mot varandra. Så är det många som liksom tänker, nej men då funkar inte det här. Mm. Det är många som liksom bär på sina tvivel och sina frågor och sina egna åsikter. Som de tänker, det här går inte ihop med Bibeln, fast det gör det. Mm. De
Men de har fått höra i sin församling att som kristen ska man tänka så här, den etiska frågan. Trots att det är en ganska dålig bibeltolkning i vissa fall. Så det är av den anledningen som vi behöver få till heterokulturer. Heter det så? Polykulturer. Multikulturer. Mångkulturer. Mångkulturer. Ja, precis. Ja. Och det kommer innebära så här, om vår församling präglas av det, vilket jag hoppas att den gör, så innebär det ju att folk lyfter åsikter som jag tycker är felaktiga. Eller så här, eller åsikter som jag inte alls håller med om. Men det är ett sundhetstecken i en församling. Och då kan man prata om det och då kan man jämföra sina olika perspektiv. Snarare än att man bara per automatik utgår från att det som ledarna säger är sant. Utan att lyfta invändningar mot det. Exakt, det tycker jag är en väldigt härlig grej i våran församling. Och som jag tror är ganska sant för många husförsamlingar. Att man känner varandra så väl. Och man vet att så här, ja, men vi gillar varandra. Och alltså, vilket gör att det finns en grundtrygghet. Där man kan säga bara, nu håller jag håller inte alls med dig om det du säger. Men, och så här tänker jag. Och då bara, ja, nej, så tänker nog inte jag. Men, eller så här, att man alltså så här, det behöver inte få så ödesdigra konsekvenser att man tänker annorlunda. Och vi kan, eller så här, när vi har liksom grunden gemensamt ändå, så... Men så finns ju ingen anledning att hålla tillbaka vårat oliktänkande. Nej, men exakt. Sen så i artikeln så går vi in på några ytterligare konsekvenser av den här monokulturen som vi tror finns i en hel del sammanhang. För det första, vad säger en monokultur om vår identitet? Ligger den i gruppen eller Jesus? För det andra, vad gör det med oss när vi tränas i att passa in? Kan en anledning till att så många kristna har svårt att evangelisera vara att vi formas av våra församlingar till att bli konflikträdda? Och det tycker jag är en väldigt bra poäng. Jag tror det var din poäng. Det här med att just att det blir så svårt för oss att evangelisera, det blir så svårt för oss att interagera med omvärlden. Om vi är stöpta i en monokultur, om vi har tränats i att passa in, om det är liksom omedvetet eller medvetet min främsta egenskap som församlingsmedlem, att inte sticka ut. När jag sen kastas ur församlingen och befinner mig i en annan kontext, så har jag jättesvårt att, till exempel, att stå upp för min tro, för då sticker jag ut. Då passar jag inte in. Exakt. Och det... Ja, men jag tror att det är en av anledningarna till att men många liksom i mötet med världen faktiskt inte liksom har verktygen för att stå emot den kultur som är där. För att vi är så vana vid att passa in. Och jag tycker att det är också en sån relevant fråga. Det blir så konstigt att säga det om sin egen text. Men jag tycker att det är väldigt relevant att fråga sig, men vad säger det här om våran identitet? Att vi har så stark gruppidentitet. Att så här, typ, ja, men jag är ju först och främst jag pingstvän. Eller först och främst är jag typ Israelvän. Eller först och främst, eller så här, men att man har så stark identitet i vad gruppen tänker och tycker. Och vad, alltså, den monokultur som gruppen har format, att den liksom blir det heliga. Som man inte får ifrågasättas, som inte får rubbas, för att då händer det något med vår identitet. men som vi alla vet så borde det inte vara så. För att vi borde ha vår identitet i Jesus. Och att då får det väl gunga så mycket det vill och gruppens monokultur får splittras helt och hållet. Men det handlar inte om vem jag är som människa.
Eller vem min gud är som jag tror på. Ja. Ja. Och också det här att nej men liksom att vi är så ovana vid att sticka ut, att liksom när vi träffar släkten, när vi liksom befinner oss i andra sammanhang, att vi aktivt undviker att tala tro. Alltså vi pratar om mellanmjölksfrågor, skriver vi i artikeln. Att så här, ja, nej men vi pratar om annat. Vi liksom, vi springer till det vi kan vara överens om. För vi är så vana vid att när man är en grupp med andra människor så liksom är det främsta målet att passa in. Snarare än att, ja men just vara saltet och ljuset, att när man kunna sticka ut. Inte för liksom att, för provocerandets skull. Men bara för att vara ärlig. Och bara för att liksom vara rakryggad för Jesus. Ja, men också så här, jag tror att det är en stor anledning till att, men det här är typ att i Sverige pratar man inte politik vid middagsbordet typ. Att vi är så rädda för att det ska komma fram att vi tänker olika. Och vi tycker olika, och det tror jag också, det har jag pratat om i tidigare avsnitt, att jag tror att det är ett hot mot demokratin. Att vi inte pratar politik vid middagsbordet. Det värsta jag vet. Det kan faktiskt vara det värsta jag vet. Det är att sitta och ha mellanmjölksamtal om oviktiga saker. Ja, men så här, det tycker jag är det som förstör släktmiddagar, till exempel. Släktmiddagar. Att så här, det är så fruktansvärt ostimulerande samtal. Som jag hade kunnat ha med katten lika gärna. För att hade varit, fast då hade jag haft något gulligt att titta på samtidigt. Förlåt till Sara släkt, ni är också gulliga. Nej men för det är det jag tycker är så störande. Att vi så här typ nej, men i Sverige pratar man bara om ointressanta grejer. Jaha, vad kul. Och att vi skapar sådana kulturer också där det inte är okej att prata om annat än inredning. Nej, men exakt. Eller fotboll. Ja. Så tråkigt. Mina favoritämnen. Okej. Vi skickar avslutningsvis med några uppmaningar till läsarna. Och nu också lyssnarna. Att tänka igenom sina åsiktspaket. Har du åsiktspaket? Vad är det som är tydligt förankrat i Bibeln? Vad är det som du bara hört att kristna ska tycka? Eller om du inte är kristen, att din grupp ska trycka, alltså svenskar eller vad ni nu är, utbildade, vad som helst. Liksom. Så här, vad är det bara saker som folk har sagt att man ska tycka? Och vad är det som egentligen är sant? Och därför oss kristna så är det ju liksom Bibeln och Jesus som är rättesnöret. Ja, exakt. Och sen så här, jag och Mikael menar ju inte på något sätt att bara typ att vi vet vad som är sant. Så. Men jag menar det. Jag vet att du menar det. Nej men vi menar ju inte alls att vi har den fulla sanningen. Att vi är liksom perfekta i våran tro och våran bild verkligen. Av verkligheten. Utan så här, vi tänker säkert fel på jättemånga områden. Och precis just därför så är det så viktigt att behålla sin formbarhet. Ja. Och att ha ett mjukt förhållningssätt till de här värderingspaketen. Att så här, ja men okej, just nu så trillar jag mer inåt vänsterhållet. Det innebär ingenting för min identitet. Och en vacker dag så kanske jag kommer att tycka helt annorlunda än vad jag tycker nu. Om jag så här faktiskt eller så här, om jag blir övertygad av Bibeln och av min tro och av god och sund teologi att jag har haft fel. Men att det säger ingenting om vem jag är. Eller vem det är jag tror på.
Ja, och det är fascinerande. För naturligtvis menar vi inte att vi är felfria eller har liksom fullständig kunskap, fullständig sanning. Och för mig så är det så självklart att det är liksom på ett sätt lite konstigt att bara upprepa det gång på gång. Men det är många som anklagar mig för det. Till exempel när vi kom med boken Jesus var också flykting. Det är många som säger så här, ja, Mikael menar han har fullständiga sanningen om vad kristna ska tycka om migration. Och jag tror de säger det utifrån att jag har en tydlig åsikt. Att jag säger, ja men det här är vad Bibeln ganska tydligt säger. Men naturligtvis är jag öppen för att ha fel. Grejen är att då vill jag se argument för att jag har fel. Exakt. Och så gäller det allt. Alltså jag är inte 100% så här stenövertygad utan återvändo att ens kristendomen är sann. Jag är öppen för att jag kan ha fel på den punkten. Jag är öppen för att jag kan ha fel om att Gud finns. Men jag ser inte goda argument för det. Och det är det som behövs. Det Exakt. räcker inte med bara påtala, ja men du är inte felfri Mikael, du är inte fulla sanningen. Nej, naturligtvis, hur skulle jag kunna ha det? Det är ju helt omöjligt. Men jag har tydliga åsikter om en hel del. Och det är för att jag menar mig att ha god grund. Men om det i själva verket inte är en god grund, om det i själva verket Exakt. finns goda anledningar att tycka annorlunda, då vill jag se det. Då vill jag få det presenterat för mig. Och det är inställningen som jag tycker alla ska ha. Alltså, det är en sund inställning till livet, att man är öppen för att ha fel, men om man inte ser några goda skäl att ändra sig så ska man ju inte göra det, då ska man ju hålla fast. Även om den uppfattningen vore att jorden är platt. Men liksom, om man bara ser goda skäl till det, ja men tro det. Bara du är öppen för att du har fel. Bara du är öppen för andra argument. Argumentet till exempel att om jorden var platt så skulle katter ha petat ner allt över kanten vid det här laget. Det är det bästa argumentet för en rund jord jag någonsin Ja. hört. Ja. Ja. Jag känner också det. Ja. Men det var väl ungefär vad vi hade att säga. Ja, precis. Nu slapp ni läsa en artikel, nu har ni hört den Nej, istället. men jag tycker att ni borde läsa den. Den finns på Nods hemsida, vilket är dagen.se/nod, i och med att Dagen driver dem. Fria från värderingspaketen heter den. Gött! Tack så mycket, Sara. Tack så mycket, Mikael. Hoppas glassen var god. Ja. Ja, jag övertygade Sara om vi skulle podda ikväll trots att hon var trött. Om hon fick glass och en kattunge, och det fick hon. Även fast kattungen är utomhus nu för hon stör för mycket under poddandet. Alright, Gud välsigne er. Hoppas vi har hjälpt er i det vi har sagt. Och annars så får ni klaga. Hejdå. Hejdå. Pengarna tillbaka. Ja. Tack för att du lyssnar på Jesusfolket. Den här podden drivs av Jerusalemprojektet som också står bakom bloggen Hela Pingsten. Och för att se hur du kan stödja och hjälpa oss utveckla podden vidare, gå in på jerusalemprojektet.org och läs mer. Gud välsigne er, ha det bra, hej då.